Redan klara för den stora semifinalen är arenamästarna Chaos 2 som fått sällskap utav Pussycat som överraskande slog ut tredjesidade Razer. Firestorm välter runt både Scar och The Morgue. Och Steg 2 tog hand om både Kronos och Mortis. Tornado stormade för mycket för de onda dockorna i Gemini. Mer action alldeles strax i Robot Wars. Hejsan och hjärtligt välkomna till Robot Wars på svenskt vis. Och vem vet, vi kanske till och med får till ett helsvenskt Robot Wars någon gång. Om det är så att folkrörelsen blir lika stor som de är i England, alltså där stora företag och privatpersoner och armén, till och med blinda, har byggt robotar, då är jag säker på att det kommer att bli lika stort här i Sverige. Tror jag också. Om ni nu vill veta hur man bär sig åt för att bygga en robot så kan ni göra det på Robot Wars officiella hemsida. Där finns nämligen alla regler och kolla där dessutom hur de tekniska specifikationerna ser ut. Du Micke förresten, stämningen i studion får man en känsla av att den är grymt varm och het och publiken verkar helt galen, stämmer det? Du har rätt, alltså. Det är världens flow i publiken där och de verkligen gillar att se på det här, det kommer ni få se senare. Och framförallt så lärde de sig på svenska ord, vad säger de det? Imponerande. Ja, det var mycket imponerande vill jag säga också. Okej, över till kvällens första hit. Ikväll kommer vi att få se 29-rankade Dreadnought XP1 som är med för fjärde gången. Dessutom nykomlingen Warhog och Dark Destroyer 2. Men först ska vi se Gravedigger 13-rankad mot Thermidor 2 och Chronic the Wedgehog. It's the melees and time to meet the contenders. Here we have Chronic the Wedgehog working hard. We've got Sinclair C5 motors in there, which are quite powerful compared to other roboteers, so that should give you a bit of speed. We're a bit worried about the polycarbonate casing because it's flexible and should be easily pierced. Beware, guys. Flipper, pneumatic flipper, axes at the back, piercer at the back, and flower pots. Why? Well, actually built it in the greenhouse, so we thought we'd use flower pots on top. For the spirit of keep with the image. Yeah, looking good, guys. Ooh, a lobster. Thermidor too. I hate lobster Thermidor. Wheels from a mini Metro, I believe. They got to go back? No. And what happened when you let this loose in your house? I hear it got a bit out of control. It did. We were testing the controls out in the kitchen. Probably not the best place to try it in hindsight. It got away from us, put a really large dent in the radiator. So a little job for me later. More work. I know. Good luck, team. And the Gravedigger. We've seen them in the last wars. They are back. This is a really phenomenal robot. Now, this arm here exerts 2 tons of pressure from the base, which is 2 heavy cars, 2 escorts. And it's not actually just the pressure of the arm. That's the important thing, is it's the speed. Oh. Now, you've had to make a change in the last 2 days because the speed of the arm was so great. That's right. We operated the weapon, and it was on a full gas charge. And the arm moved so fast that it actually bent under its own weight. So it hit something and carried on sort of bending round the obstacle? That's right, yes. It bent from here, and the top half of the arm bent over. And you can see the OXO tin here. All the main circuitry in that robot is in that little OXO tin. Nu ska vi se om vi kan få publiken att skrika 3, 2, 1, aktivera. Därför den engelska publikuppvärmaren där och snacka lite. Vi får se. Activate in Swedish, which all you are going to do. I'll hand it over to you, Mike. Okay. Can you hear me? Yeah. Is it fun to be here? Yeah. I'm from Sweden, the capital. Sweden, we are the Vikings. Okay, can you say 3, 2, 1, aktivera! This is amazing. You can speak English. Nearly. Can we do it one more time? Because the cameraman, he's from Sweden. Are you ready?
3, 2, 1, aktivera! All right! Voilà! Oh, so I lose my mind. Give it up for Sweden! Time to unleash the dogs of war. And boy, are they rabid. Hey, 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 let the wars begin! Utmanarmatch nummer 1. From Seaton in Devon, Chronic the Wedgehog. En första gånger i Robot Wars. En flipper och en spik ger dem bra vapenkraft. Och skalet är av kolfiber och med en toppfart på 16 km i timmen är den inte blixtrande men snabb ändå. Hi, my name is Dave Blank from Team Chronic. This is our robot, Chronic the Wedgehog. It's powered by 2 Sinclair C5 motors. It has a pneumatic front flipper and a pneumatic spike on the back, which fires out about that far. Hopefully we should do some damage with it. From Norwich, the number 13 seed, Gravedigger. Aluminiumöverdraget skal och drivs med 2 stycken 750 watts motorer. En hydraulisk bräcka nog för att begrava motståndarna. Det blev semifinal förra säsongen och många var robotarna som fick stöta på Gravedigger. Manic Mutant, Mortis, det blev till slut Stegosaurus som blev för stark i semifinalen. I'm Dave, Gravedigger team. This is Jonathan, our team captain. This is Owen, he's the artist and weapons operator. Jonathan's the driver. Gravedigger, you can see it's a wedge-shaped robot. It works off a 2-ton hydraulic ram working an arm. And the arms work off a CO2 gas cylinder. The main drive is 2 electric motors and they drive 2 go-kart wheels. From Norwich, Thermidor 2. Kloförsedd tingest, aluminiumskal och drivning från 2 stycken 750 watts motorer. Men jag anar att de kan bli uträknade mot någon starkare robot. Förra säsongen vann laget sin första match, då mot Plunderstorm, dessutom ganska enkelt. Men mot Scutters Revenge hade de inte kraft nog och hamnade i gropen. Hi, we're Team Lobster. My name's David. This is Ian. This is Eli. This is our robot Thermidor 2. We've got really grippy tyres, powerful claws, powerful flipper. And this war, we're going to win. Roboteers, stand by. Chronic the Wedgehog, ett familjelag med John och Dave Lang. Thermidor 2, David Harding, Ian Harvey och Eli Kirkpatrick. Gravedigger, ett annat familjelag, John och Dave Chaplin, Owen Ramsey. 3, 2, 1, activate. 3 väldigt olika robotar som möter varandra här. Ja, den här Chronic tycker jag mest ser ut som en husvagn för Magnus Uggla om man ska vara ärlig. Gravedigger är betydligt smalare i fronten då för att komma under sina motståndare. Sen har vi fisken där, eller vad det är. Ja, Thermidor 2, hummen. Alltså jag måste ju säga att den här klona, de gillar jag, men det är flippen som imponerar på den. Han får rejält med stryk i alla fall i början. Thermidor 2 av Chronic the Wedgehog. Ja, han kommer loss där i alla fall. Ser ut som han har bilfälgar till hjul där som driver honom fram. Ser ut att komma från en gammal Opel Kadett 67. Thermidor 2 har en effektiv flipper, även om klona där verkar vara mer utav kosmetisk natur. Ja, men den är vacker, måste jag säga. Gravedigger, ingen utav robotarna ger sig på varandra utan åker mest och håller sig undan om man säger så. Gravedigger fortsätter att jaga på Chronic the Wedgehog lite grann i alla fall. Chronic the Wedgehog som står där gropen normalt sett kommer att vara sen när heatet börjar närma sig mot sitt slut. Men den där Gravedigger, den ska ju ha en enorm lyftkraft tillbaka. Jag har inte sett han använda den någon millimeter. Här hinner han i alla fall in emellan Thermidors klo. Såg du det? Thermidor 2s klo där har fått en liten krökare eller hamnat lite på sniskan. Ja, här är det jämnt mellan alla tycker jag. Här jobbar han för att hålla emot där, Thermidor 2. Hamnar i slipsprutet från klingan där i arenaväggen. Men ingen fara på taket än så länge. Chronic the Wedgehog lyfter upp Gravedigger lite grann här.
Gravedigger kommer ingen vart där. Och där ser vi också sågklingorna som finns i arenaväggen som robotarna måste se upp för. Gravedigger har problem här. Ja, det är så att han har ingen sån här självupprättande mekanism och då är det svårt att komma ner på sitt arbetsfält igen. Det har den verkligen. Den står där på högkant. Snyggt gjort av Thermidor 2 och sticka i näsan där. Whip, flippa upp han. Det är bra, grabben. Kom igen, Thermidor! Jobbigt nu. Och här visar sig också gropen. Frågan är vad som ska hända nu. Nu ska vi se husrobotarna på väg in då förstås eftersom Gravedigger inte kommer någon vart ut på banan. Vi såg också att gropen har visat sig nu och Sir Killalot har ett fast grepp om Gravedigger. I triumf snurrar denna robot. Den kommer alldeles strax att flyga all världens väg. Det gör den där. Och sen är den på väg igen och kan köra, men den har stått stilla för länge. Och jag tror att den är borta redan nu det här hitet. Matchen är över kan man väl säga. Chronic the Wedgehog, Thermidor 2 ser ut att vara de som går vidare medan Gravedigger får ta nya tag en annan gång. Gravedigger back to the cemetery. Chronic the Wedgehog and Thermidor 2, they go through. This is a major upset. What happened? You were on your side. Why didn't you use your arm to get yourself out of it? Just wouldn't work. Just wouldn't work. Yesterday worked fine. Today, when it was needed, nothing. We were excited about that arm. So are we, but it just wouldn't work in the end. It all works now, but it just wouldn't work when it was needed. And you were seeded as well. What number? Number 13. Unlucky for Sam, eh? Thermidor 2 och Chronic the Wedgehog vidare. Närmast Warhog Dark Destroyer 2 och Dreadnought XP1. Nu ska Micke ner på egen nivå. Häng med, ska vi se. Kolla här. Barnen, vad de gör. Hello? Oh, is it Robot Wars? Yeah. Is it fun to play with it? Yeah, it's really... Yay, bullseye! But this is broken. No, it isn't. No, that's how it's... Okay. That's how it goes. Yeah. I took it apart. Okay. Can I take a look at it? It can go... No, when you did it moved. Okay. Can I take a look on it? Matilda. Okay. Is it your favorite? Yeah. Okay. Hello. And who's that? I think it's Sergeant Bang. Yeah. Good. And who's that? Dead middle. Okay. And that's my room. Is it yours? Yeah. And I'm going to... Die! Nu ska vi titta på Dead Metal. 112 kilo dödlig kraft. Dead Metal har tryckluftsdrivna klor som påminner om en hummer. Har du fastnat i greppet så är det svårt att ta sig ur. Sen har han en fruktad sågklinga som kan skära och kapa allt som kommer i dess väg. Aluminium, plåt, gummi är som smör för Dead Metal. Han är snabb, men han är den fulaste husroboten. Men jag älskar honom. Micke har ett annorlunda kärleksliv. Strax ska vi se Dreadnought XP1 mot Warhog och Dark Destroyer 2. Men först Julia i depån. In the pits for the melee, the Dreadnought team are back. This time Dreadnought XP1, which stands for... Experimental Prototype number 1. But this is your fourth. You've been here since the beginning. Yeah, it's changed. It's changed a bit, but you've got the original chassis. Yeah. And you've beefed up the forks a bit. They're more powerful. Not as fast as they were before, but hopefully they'll lift them. But they're electric, aren't they? So they're never going to be that fast, but No. it's a slow, piercing action. That's right. There. It's fast in reverse. It's fast in reverse. Here we have the Warhog team. Hello, guys. Hello, hello. How does this work, then? Right, okay, this works. If you mind taking the pin out, sir. Yeah, that's it. By spinning around pretty fast, 500 rests per minute. It's a very heavy disc, this, unlike that Hypnodisc thing. It's got a bit more power behind it. You know, nothing wrong. And those little spikes there are going to gouge your Gouge, opponents. one at the bottom to trip them up, and one at the top to kill. And Is that's that it? pretty thick. I think that's pretty going to thick, do yeah. some serious damage. Yeah, right. Finally, the Dark Destroyer, powered by a Peugeot turbo diesel starter motor, so it's a seriously powerful robot. Although the weaponry leaves you a little bit short, I think. You described this to me as a waggler. It is a waggler, This yeah. is the key weapon here, which just waggles.
brilliantly. They've got two, though, importantly, a few spikes. Basically, this is just going to work as a big battering ram. If any robot comes up the front here, it will hopefully get flipped or shoved into the pits of the house robots. Utmanarmatch nummer 2. Nykomlingar i Robot Wars med stålöverdraget aluminiumskal. Motorerna är från gamla bilreservdelar. Svänghjulet är inspirerat av hypnodisk. Hi, I'm the team captain. This is Colin Hare. This is Paul Stevenson and Matt Chalmers. And this is Warhog. Warhog's one of the many spinning robots, but this is a spinner with a difference because it's a heavy spinner. And it spins at about 500 RPM. The weight is about 30 kilograms. We hope to do well. We'll see. From Nuneaton in Warwickshire, the number 29 seed, Dreadnought XP1. Kommer säkert att ställa till den del med sina lyftgafflar. Denna glasfiberskyddade robot med sina rullstolsmotorer och 0 vändradie har farligt hög markfrigång. Laget har en del erfarenhet eftersom de varit med i varje Robot War så här långt. Bra köregenskaper och aggressivitet. Ratus här till exempel fick stryk innan Trident blev för stark. Hi, I'm Ken, and this is Dave, my brother-in-law, and this is Faye, his daughter, my niece. And we're the Dreadnought team. This is our robot, Dreadnought. As you can see, it's a sculpted body shell made of fiberglass. It's pretty solid. And these are our main weapons, which are solid steel forks. We're going to skewer and lift the opponents. From Romsey in Hampshire, Dark Destroyer. VIP-armarna är egentligen elektriskt drivna fjäderladdade högfartsyxor. Skopan och spikarna gör att det inte bör bli helmörkt denna säsong. Förra säsongen bestod vapnet av gräsklipparknivar. För bra för Sergeant Mickle, men utan möjlighet att räta upp sig själv mot Gravedigger blev det problem. Hello, my name is Rob Dark, team captain of Team Dark Destroyer. This is my son Chris, the driver of the robot, and George, who's head of logistics. This is our robot. Its main weapons are fast-moving axes, sprung-loaded, to chop and slice. It's got a ramming front, a bulldozer front with sharp spikes for doing carnage. It's also got spikes on the side for glancing blows. Our other weapon is a leading edge off the back so we can reverse under the robots and hopefully tip them up. Roboteers, stand by. Warhog-laget från Hull, Colin Hare med jobbarkompisarna Paul Stevenson och Mark Chambers. Dreadnought, familjelaget från Nuneaton och Dark Destroyer. Rob Dark med sin son Chris och kompisen George Morell. 3, 2, 1. Warhog, den färggladaste av de här robotarna med Dreadnought och Dark Destroyer som motståndare. Han har väldigt speciellt utseende, Warhog här. Ja, du kan påminna om typ 80 kilo pepparkaksdeg den där saken. Och se om den här pepparkaksdegen kan vara tillräckligt giftig för att vinna det här hitet. Just nu är det i alla fall Dreadnought och Dark Destroyer som jobbar mot varandra. Men den såg inte speciellt effektivt ut. Men där, Warhog smäller på ordentligt. Vilken smäll alltså! Kolla något, den där snurrar i 500 varv i minuten. Och den kan ju vara livsfarlig faktiskt. Kom igen, pepparkaksdegen! Och bara den där snurran väger 30 kilo i sig själv. Den får några riktiga smällar själv också när den går in. Det är inte alldeles säkert bara att gå in och köra på de andra. Man kan få sin tryckare själv! Det kan man få, det är så vilken tryckare där. Där kan man ju... Där får han en smäll snart. Nu ska vi se här i reprisen vad som händer. Där får han en smäll. Han kan ju förstöra sig själv helt enkelt också. Det blir som en katapult. Och den bara lyfter från arenagolvet och frågan är om den överlevde det där överhuvudtaget. Ja, den står här och snurrar visserligen. Men i övrigt så har det inte hänt speciellt mycket för Warhog ju på en liten stöv. Frågan är om husrobotarna ska komma in och ta hand om den här alldeles strax. Bergs, någonting måste ju ha hänt med ja, den står bara och spinner. Dreadnought och Dark Destroyer, de kan nog vara ganska säkra på att gå vidare från det här hitet när Sir Kill till och med har svårt med den där snurrande skivan där. Fick en liten touch på tummen kan man säga. Kan man säga. Dead metal nu då. Fram med sågen. Ja, inte ens den snurrar mot den här. Ja, det är en fantastisk varelse, men den har ju lite otur eftersom den inte kör någon vart. Okej, nu ska vi bränna lite pepparkakor. Ja, det luktar. Det är snart Lucia.
Warhog ser ut att ha gjort sitt i den här tävlingen. Husrobotarna i form av dead metal då har den i sitt fasta grepp. Publiken ropar efter gropen. Är det dit de är på väg? Dead metal med Warhog i klorna. Det är slutet för Warhog i den här tävlingen. Han får komma tillbaka en annan gång. Kan det bli arenaflippen också som den hamnar på? Då blir det väl en riktig resa. Brinner faktiskt lite uppe på den också. Medan dead metal fortsätter att låta sågklingan gå in i skalet på den. Där kommer också Chant och hjälper till. Och där är den nu uppe på arenaflippen. Kommer den att flyga all världens väg? Nej! Dark Destroyer kommer att putta undan. Varför gör det? Ja, det är bara för att han vill ha bort honom där. Jag måste ju berätta om han som kör Warhog. Vet vad han gör hemma? Han bygger faktiskt trädgårdsmöbler. Det har han stor nytta av idag, tror jag det känns som. När han nu här har fått stryk av de andra robotarna. Oj! Där åkte torpeden! Där lossnade torped! Dreadnought är det som helt plötsligt har hamnat i onåd hos Sir Killalot. Warhog är redan borta, men Dreadnought behöver repareras. Cease. Well, Warhog promised so much, but then lost power. Dreadnought and Dark Destroyer too. Hey, they go through. Well, the last thing we saw was a collision with Dreadnought, and then what happened? Well, we got flung quite a while away, about, I don't know, 15 foot, something like that, and I think maybe we caused some electrical damage in there. I mean, I designed the mechanical bits and they're fine. Team up. Warhog och Grave Digger är borta. Efter reklamen får vi reda på hur program-semifinalerna kommer att se ut. Som vanligt är det olidligt spännande här, men nu måste vi faktiskt ta en liten paus och lugna ner oss. Och ibland, hörni, så tycker man nästan lite synd om alla som har kämpat med sina robotar under månader. Och sen på 2 minuter så är de nästan demolerade och så får man bygga om allting från början igen. Jag tror de tycker det är jättekul, ska vi veta. Men det är klart, jag känner mig lugn. Och så att du vill ta en liten paus, så ja, varför inte? Vi är strax tillbaks. Och som vanligt har vi lyckats hitta ett av lagen för en liten djupdykning à la Dubois. Just det, jag har ju träffat grabbarna i Thermidor 2. Och det som är speciellt med de här grabbarna är att de har hittat sin inspiration från havet. Mare. Det är där de fick inspiration till de här klorna, hummerklorna som biter så här. Det gillar jag. Jag tycker vi tittar på det. Ja. Känner, nu står jag med grabbarna som kör den här Thermidor 2 som ser ut som en hummer här. Hello, what's your name? It's David. And you're a driver or? I operate the weapons and team captain. Okay, you're a team captain and you do... Aha, what kind of weapons do you have in this We one? have the powerful claws, which can nip in and grab another robot. We've got a very powerful flipper, Okay. which can really do some damage. Okay, and you are the driver, and your name? I'm in, I'm the driver. Yes. Okay. Is it fun to drive it? Oh yes, it's very fun to drive. Hard? Oh, hard, yeah. Exciting? Yes, it's very exciting. Okay, may I take a look at the engine? What kind of engine is that? Well, that comes from a lorry fan motor, that is. Okej, alltså motorn kommer från en fläkt ifrån en lastbil alltså. Har de satt i dubbla sådana. And you have some pressure for a lifter? What kind? It's a CO2 fire extinguisher driven at full pressure. Similar like that? Yep, exactly like that. We have 2 of those, 2 on board. Okej, de har 2 stycken sådana här innen här som de har luft i, så trycks de upp och så blir det enorm kraft. Can it lift me maybe? It can lift a ton. Nearly me. I weighed about 300 kilos. Oh, you're okay then. Okay, good luck. This is a fun one. It's a fun one. Bye. Bye. This American life. La la la. Vilken klo! Chronic the Wedgehog ska möta Dark Destroyer 2 och Dreadnought XP1 mot Thermidor 2. Roboteers, stand by. Chronic the Wedgehog från Devon, Dave och John Lang tillsammans med Mike Gardner. Dark Destroyer från Hampshire, Rob och Chris Dark tillsammans med George Murrell. 3, 2, 1. Heatet är igång och det är Dark Destroyer som sätter full fart. Jagandes Chronic the Wedgehog, den blå skokartongen ute på banan med sin flipper längst fram. Dark Destroyer med sina ivriga hacktänder, eller vad ska jag kalla dem, längst fram där. Har väl
inte riktigt fått in någon riktig attack ännu. Nej, jag tycker fast att han ser ut som en nervsjuk gräshoppa, skakar så här. Chronic the Wedgehog har alltså en rejäl flipper där längst fram, men ännu så länge kör den ju åt fel håll för att kunna använda den. Det är Dark Destroyer som flyttar Chronic the Wedgehog. Gjorde i alla fall. Här är precis tvärtom, för Chronic kontrar och Dark Destroyer hamnar på sidan. Det kan ju bli problem. Jag måste säga, där använder han flippen där, och jag misstänker att nu åker han på en liten smäll där, Dark Destroyer. Något har nog hänt. Ser du vad som står under? PTO på engelska betyder det Please turn us over. Ja, just det. Vänd oss på rätt köl igen. Han behöver hjälp. Absolut. Bara ett styrhjul under kan vi se också. Rätt intressant lösning. Har vi inte sett på någon annan robot. Ner till gropen ropar publiken, och förstås Chronic the Wedgehog fortsätter att buffa lite grann på Dark Destroyer som har väldiga problem. Chant ger honom en rejäl smäll. Ja, han vill ju vara med i leken och förstöra den. Jag måste ju berätta lite om han John Lang som är med i Chronic där. Vet du vad han har för typ av hobby? Nej. Han odlar krysantemum. Mycket användbar kunskap i Robot Wars. Chronic är inne där. Den blå lådan. Men Dark Destroyer, det blir inte mycket kvar utav den, känns det som, när husrobotarna nu går på den för fullt. Matilda, vi har Dead Metal. Matilda in och ser lite tjurig ut, mycket. Ja, hon är lite på nu, vill vara med, stått och väntat på att stått och hållit igen. Ja, men det är ändå Dead Metal som plockar upp Dark Destroyer. Publiken vill att den ska bort till gropen, men först blir det arena-flippen. Och det är inte mycket kvar av den där som fungerar nu. Och nu kommer också Sir Kill-A-Lot med sina kraftiga klor, eller i alla fall sin kraftiga klo. Den har ju faktiskt bara en. Aj, det där måste kännas. Nu är den på väg mot gropen, var så säker. Dark Destroyer, här visar sig gropen, ja, och Sir Kill-A-Lot. Ska han göra sånt triumfvarv man brukar åstadkomma ibland? Eller kommer han att släppa Dark Destroyer i gropen direkt? Det blir ett släpp direkt. Hej då, Dark Destroyer. Cease. Well, the Dark Destroyer totally destroyed. Chronic the Wedgehog go through. Come on, lads. Well, lads, eh? Mangled, mashed, mutilated. It's the flipper. Couldn't do anything about it. They kind of flipped you over, and then the house robot sort of did the rest, didn't they? Yeah, they looked after us, didn't they, properly? You took some serious damage there. Yeah. Do you think you're going to be able to rebuild that robot, or you're going to throw it away and start again? Probably rebuild it. You're going to rebuild it? Probably. So we're going to have Dark Destroyer 3. No, yeah, 3, yeah. Is it going to be harder, though? It will be, yeah. All right, lads. We'll see you next time. All right? Well, Chronic the Wedgehog makes it across the road without being squashed. Yeah. We did it. At And last. you took no damage. You wouldn't even have to recharge your batteries after that. You just flipped them over, then retired and let the house robots do the rest. What else do you need to do? Is that your game plan? Is that the major function of the machine? We tried to lift him back up on its feet. What, like a pussycat playing with a mouse? Yeah. Do you think you can go much further in the competition? It seems like a nice robot. We'll try and keep going. Do our best. Let's hear it. Chronic the Wedgehog! Blame it on the waggler. Let's not talk about self-righting mechanisms at a time like that. Blame it on the driver. Yeah. I'm sorry, guys. My home county, you know, Hampshire. It is. Good. It's Good place. Yes. Glad to hear it. I was supporting you, Yeah. but you didn't really come prepared, did you? Not for being tipped over. It was our weakness, basically. Exactly. They saw you coming. Well, I thought we did rather well until we actually got caught by their flipper. We've seen their flipper before, and we didn't think that good, but. We pushed it around the arena. Push it around a bit. We pushed it from everywhere and had them sort of power, but couldn't finish it off. And you got finished off We did, by the yeah. house robots. Show us a bit of carnage. What are you most pleased about? Or upset about, should I say? Ooh, juicy. Chain's been broken off. There. How's the Peugeot engine? Motor. That's still going. Yeah. Yeah. If we could put another wheel and chain on it, it would go again. Well, no back to the problem. next wars then. Not this one. No. Next one. Dog family, brilliant. The boys from Fyra in Devon, you have done incredibly well. One flip, and that was it. Yeah, we did try and turn him back over, but to no avail, really. The house robots moved in, and we stood back. But would you have gone in? If the house robots hadn't been there, would you have gone in for more slaughter?
Oh, yeah, definitely, yeah. You're not saving yourselves secretly for the finals? No. Because, remember, we weren't particularly impressed by the polycarbonate. We talked about it earlier. That's sort of like improved now. It's sort of holding out quite well. Bit of buckling around that side, but we won't go there. Yeah. We won't go there. That's the bubble wrap side, isn't it? Yeah. Anyway, we've done very well. Thank you. Yeah, thank you. Come a few hours distance to get here, and good luck. Let's see you in those in the finals. See what we can do. We'll see what we can do. Yes. Jag tackar jag. Dark Destroyer tyckte de hade en svaghet. Det var väl dagens understatement. Dreadnought, XP1 och Thermidor 2 härnäst. Dreadnought, you're still working. You've got seconds to go. There's an audience screaming for you in there. What are you doing, boys? Panicking together, panicking. Panic, panic, panic. Panicking will get you everywhere at this stage of the game. Oh, Lord. And if it's not you, it's Warhawk. So get it together. We're working. I'll leave you to it. Roboteers, stand by. Thermidor 2 såg imponerande ut mot Gravedigger, David Harding, Ian Harvey och Eli Kirkpatrick. Och vilka skador fick Dreadnought av Warhawk? 3, 2, 1. Activate. Där är hitet igång och det var ju faktiskt inte bara utav Warhawk som Dreadnought fick skador utan även av Sir Killalot när var det Tupén ramlade av. Ja, den flög ju direkt. Den gjorde glasfiber. Det kan man inte ha i stad. Här får den sig rejäl smäll i alla fall från Thermidor 2. Hamnar direkt upp och ner. Bra flipp, jag säger det. Den är kraftig där. Det är helt enormt. Upp med han i bryggan nu, sa jag. Nu ligger han där. La, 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 la. Hur ska den komma på rätt köl undrar vi då? Den här ser ju mer ut som en sköldpadda till utseendet också med det rundade skalet och någon självupprättande mekanism ser inte ut att finnas. Så här står Matilda nu redo att köra motorsågen tvärs igenom karossen och lyckas med det ganska bra dessutom. Sårbara är ju också däcken, jag tänkte säga det. Nu har de fixat en punka också. Kul, kul, kul. Ja, jag vet inte, det där är mer än en punka känns det som. Det finns inga däck kvar snart när Matilda är klar. Här kommer också Dead Metal. Han är ofta med och ska förstöra de robotarna, utmana robotarna som är med. Ja, men det är ju en förstörarmaskin. Det handlar om att förstöra och ingenting annat. Okej, det här blir en enkel resa i alla fall för Thermidor 2 då, som tar sig vidare till final här så småningom. Men först ska vi se vad som kommer att bli med Dreadnought. XP1 som den också heter. Experiment, prototyp står det ju faktiskt för de här XP. Och nu står han på arenaflippen. Hej och hå! Bra kast måste jag säga. Han ser ut som en sån här Star Wars-inspirerande sak. Oj, kärt klappa på. Oj, oj, oj. Nu kommer också Sir Killalot in med sin stora gripklo och kommer att lyfta den bort mot. Det är han som också ofta exekverar det här med att slänga ner dem i gropen. Och först ska den rostas då, självklart, så att den blir tillräckligt skadad så att den inte går att bygga om igen. Nej, det här ser dyrt ut. Ja, verkligen. Och nu, ja, den brinner lite grann och den brinner rätt rejält faktiskt efter att ha stått ovanför flamgropen. Men nu är den väl på väg bort mot gropen då, precis som publiken vill. 3 stycken husrobotar är de som försöker plocka bort Dreadnought helt och hållet. De tar sig igenom glasfiberkarossen. Alltså det är som en firmafest för husrobotarna just nu. Bara mörsa på. Åh, kolla. Åh, sabba. Dreadnought är farligt nära gropen. Och vem är det som kommer att knuffa den ur den här tävlingen? Ja, det blir Dead Metal. Cease. Well, Dreadnought wins Nout. The victors are Thermidor. Well, do you think in the First World War, any of those dreadnoughts were ever sunk by a lobster? Probably. We thought it was a close match, though. Oh. Thought we had a chance for about 10 seconds. You took some serious damage. We did a bit. You've been having problems with the robot, though, haven't Yeah, you? we got a bit damaged earlier. Yeah. It took a lot of work to get it ready. Well, you lost your shell before. I thought lobsters were supposed to lose their shells. Well, you're going to come back? Hopefully. I think you're going to have to rebuild that robot, though, I aren't think you? we'll start again. Oh, Might yeah. have to. Throw away it and start again. Yeah, possibly. Good Cheers, idea. guys. Good to see you. See you next time. Well. You're doing all right, aren't you? Not doing too bad, no. We had a few problems just before we came on as well, but the claws wouldn't work, but the flipper
thank God, did work. The flipper just flipped him straight away. It was like it was the end of it straight away. That's right, we only just met, didn't we? And that was the end of it, really. And yeah, you just hit him, you flipped them over, and the house robots came in for the kill? Yeah, we just left him to it. Well, you know, you're through to the next round, lads. Do you think you can go any further? Well, we'll try. OK. Let's hear it for Thermidor! Thank you. I can smell that burnt robot. Yes, it's well and truly toasted. But you come every wars, don't you? Yes, we've done 4 wars. Will those, well, so far, exactly. So those wheelchair motors will live to see another wars. I don't think these ones will, no. and especially not the wheels. So it's time to bury it, I think. Oh. And start again. Lite nya delar så kommer de säkert tillbaka. Dreadnought i alla fall väck. Till final går alltså följande robotar. Chronic the Wedgehog mot Thermidor 2 och deras väg till finalen, den kommer här. Thermidor 2 och Chronic the Warhog slog överraskade den rankade Gravedigger. Sen slog Thermidor ut Dreadnought. Dreadnought en besvikelse, ner i gropen. Och Chronic, de tog sig an Dark Destroyer. Thermidor. Hello. Oh, yeah. Your flipper made mincemeat of Dreadnought then, didn't it? It did. It's a bit intermittent there. We've lost the claws. The claws just stay open. And the claws never did anything really anyway, well, did they? they? Well, that's what we thought. But no, the flipper may not do anything either, but we'll give it a go. So you've lost your claws, you've lost your flipper. They've got a flipper. The flippers, possibly, yeah, we don't know. How are the mini Metro wheels holding up? Oh, we're going onto the stage? Well, we need to get on the stage if they can. Okay, no time to chat. Give us an ETA, preferably in seconds. Oh, we're ready. We're ready. A minute. Look at this. No time at all to think on Robot Wars. Last minute screws going in. Do you know what you're doing there, young man? Yeah. Of course he does. Roboteers, stand by. Nu är de redo. Chronic the Wedgehog. Där har vi Thermidor 2 som har lite problem med klorna. 3, 2, 1. Och detta finalhit är igång och det är Chronic the Wedgehog som sätter full fart. Fast den försöker hålla undan lite grann och kommer på rätt sida om Thermidor 2. Kommer den in också kan använda sin flipper, tror jag. Nej, inte riktigt där. Thermidor 2 hinner undan, men Thermidor 2s flipper fungerar då desto bättre. Väldigt effektiv flipper. Ja, jag gillar den. Och du ser där, direkt så förstör han flipper på Chronic. Perfekt, fint. Men som du ser så är klorna inte så enormt. Titta där. Upp där och han förstört den. Fint, fint, fint. Vilken fantastisk kraft det är i Thermidor 2s flipper där som slår sönder hela skalet på Chronic the Wedgehogs flipper. Och ja, det kan bli problem för Chronic där så småningom. Den där kan vara användbar. Flippen alltså om man ska kunna vinna en sån här final. Han har i alla fall kraft i den fortfarande och kan lyfta Thermidor 2 som han gör i det där läget då, men det är inte några såna riktiga attacker. Nej. Inte heller Thermidor 2 kommer till att använda sin. Nej, framförallt så använder inte klorna för de jobbar ju bara till 60%. Nu är det nästan ingenting kvar utav Chronic the Wedgehogs flipper. Den har fått sina rejäla smällar nu och den hänger en lös där framme. Vi såg också att de var nära Shunt som har blivit aktiverade ute. Där är flippen borta. Det är bra Thermidor, kom igen! Alltså den är ju stark, den är brutal. Titta hur han lyfter bort den här nu. Ren styrka, pure dynamite. Det är snärt är den. Ja. Det är som en fingerknäppning. Riktigt snärt är det i flippen som Thermidor 2 har där längst fram. Och vi ska väl se också om de kan lyfta upp hela roboten och kanske vända den upp och ner. Det vore väl mysigt att få se här nu i denna fantastiska final. Förstör flippen! Ta bort den! Thermidor 2 har verkligen orsakat Chronic the Wedgehogs flipper mycket skada nu. Den fungerar inte längre kan vi säga. Och nu finns det inte mycket kvar för Chronic the Wedgehog att göra mer än att hålla sig undan. Gropen visar sig. Vem ska hamna i den? Thermidor 2 eller Chronic the Wedgehog?
Det börjar närma sig slut på den här tävlingen och det kan gå till domarna. Vad tittar de på? De kollar på stil, kontroll, aggressivitet och skada. Och de två viktigaste är aggressivitet och skada. Nu ser vi att Dead Metal har fått tag om Chronic the Wedgehog. Alla husrobotarna ger sig på honom. De har bestämt sig för vem som ska förlora den här matchen. Det kommer att bli Chronic the Wedgehog som får lämna finalen som förlorare. Titta här, Dead Metal sticker in sin sågklinga medan den håller fast roboten i sina klor. Bra, nu är alla 4 ute. Nu har de fest igen. Det är party time. Kommer de nu att förpassa den ner i gropen? Sir Kill-A-Lot har fått ett hyggligt tag i alla fall, men Dead Metal håller emot lite grann. Ja, han vill vara med, vet du. Han ger inte upp. Och det är Dead Metal också som vinner den dragkampen om mellan Sir Kill-A-Lot och Dead Metal. Dead Metal nu på väg mot gropen. Chronic the Wedgehog. Jag är ledsen, men det är godnatt. Hej då. Bye, bye, love. Bye, bye, happiness. Well, Chronic the Wedgehog are just roadkill. Thermidor are through to the series semi-finals. Well, you got past the Dark Destroyer, but you couldn't beat a lobster. No, well, that's life, isn't it, really? We ended up going in ever-decreasing circles and disappeared completely. You lost it. Your little flipper paddle thing got sort of bit in half as well, didn't it? I got completely mashed. What was your tactic? I mean, do you think you had a chance? Because you look like two fairly evenly matched robots there. Yeah, we heard at the start they might have lost their flipper, but that was a bit of a porky, I think. You see, disinformation, we call a it. red herring, not a lobster. Will you come back and visit us again? Definitely. Definitely. Nice to see you, lads. Nice to see you. Thank you. Thermidor. You might be a crustacean, but you're not a crust robot. No, much to our surprise. You're through to the series semi-finals. Yeah, we're well pleased. Did you think you'd get this far? No, not really. Because I was saying, you were two evenly matched robots there. There's been so many good robots this year that, looking around, we really thought our chances were slim, but... But, like, some good robots break down, you never know. I mean, a lot of good robots have gone out. Yeah, well, ours has got problems. We're going to have to repair it now. I mean, the flipper was half the time working on its own, and half the time it didn't do anything, so... So you think you can sort of repair it all for the series semi-finals? Well, we hope we can. We hope we can. Yeah. We're looking forward to seeing you there. Let's hear it for Thermidor! Thank you. Well, beware competitors who've got glass jaws. We don't throw our punches on Robot Wars. Bye-bye. Micke, tänk att du nästan alltid lyckas intervjua vinnarna. Har du någon magisk inverkan på den? Det är väl inte riktigt alltid så, men det är så. Det är ge och ta. Ibland går det så, ibland går det så. Men man får aldrig underskatta oss. Vikings from hell. Det får man inte göra. Vikings from hell. Vi kommer igen nästa vecka med nya strider och explosioner i Robot Wars. Denna program där underhållningsvåld är en konstform i sig själv. Hej då! Team, it looked like nobody had lobster on the menu at all. No, we were lucky, I think. So. Not even the house robots? No, we kept out their way. Huh? And you look intact. There's a little bit of damage at the front, so we've got a few repairs. And you need to find another mini Metro to nick some wheels off. Yeah, we'll have a look in the car park before we go. Watch out. Nästa vecka i Robot Wars träffar du Wheelie Big Cheese med Roger Plant körandes en mycket kraftfull robot rankad som nummer 15. Missa inte heller Suicidal Tendencies, sist rankad av alla robotar som nummer 32. Allt nästa vecka i Robot Wars. Vill du bygga en egen robot eller är nyfiken på hur det går till? Ja, gå då in på Robot Wars officiella hemsida eller på tv4.se. Där hittar